Hörrni, hjärtligt välkomna att följa den 16:e upplagan av femdagarsgolfen. Idag är vi på den nya banan Hammarö GK där C-klassen spelar. Tage Eriksson och jag, Kent Gustafsson, vi sänder varje kväll klockan 21. Givetvis är vi med på fredag när allt avgörs på Karlstad GK över 27 hål. Ni följer femdagarsgolfen Golf när den är som allra roligast hela veckan här på Kanal 12. Första hålet för idag är hål nummer 9. Par 5 hål som har svårt vatten och flera bunkrar framför grin. På nian har vi Ann Brun, Karlstad GK. Här är Hammarö som alltså i år en ny femdagarsbana. Ersätter Sunne från förra året. Går ut till höger. Efter Ann kommer Eva Olsson, Bryngfjordens GK. Sist ut, Majken Stelmar, Sigtuna Bygdens GK. Mitt i. Majken Stelmar ligger där på 2. Tunn träff. Klarar hon vattnet. Eva, slagit fram sätt, toppar den. Gå kort. Så han. Här behöver man ju inte spela högt. Här kan man ju gå lågt. Rulla den in. Han går också kort. Så Majken igen. Så man kan få upp den här. Ja, bra därifrån. Så Eva som är kort. Här toppar den. Det där är ingen lätt putt därifrån. Ann väljer att putta fast hon är ute i tjocka. Femte slaget. Rinner precis förbi. Stannar hon den? Nej, den rinner iväg. Träffar nästan taget. Och så Majkens parputt. Orkar den? För en dubbel. Eva. Nej, för kort. 8 i. Eva Olsson, Bryngfjordens GK. Ska han klara en bogey? Nej. Måste slå till den. I med den nu han. 7 i. Se om vi kan få en bogey här. Från Majken Stelmar. Ja, stenhårt i bakkant. Bra Majken, det blir vila och en kaffe för den här trebollen. Hål nummer 11, par 3 hålmeter, 140 meter från gul tee. Där står hemmaspelaren Henry Andersson. Startar första 9, ett bättre än handikapp, men där var han inte nöjd med. På sitt handikapp, första 9, Anders Magnusson, Karlstad GK gott. Ser man lyckas bättre än Henry. Jag går kort. Från röd tee. Där står Birgitta Höjer, Bryngfjordens GK. Parslag efter handikapp, första 9 och får en riktigt, riktigt dålig träff här på det 11:e. Andra slaget för Birgitta. Se om den äter sig upp på kullen. Ja, ligger där på 2. Henrys andra slag. Behöver egentligen inte slå upp den där högt, alltså du kan rulla den, men ja, den där blir ju inte lätt att få nära flaggan. Anders. Får han den ner? Ja, den kan bli riktigt bra den. Orkar den? Nej. Tappar fart och stannar. Birgittas tredje. Har inte kullen i spel på samma sätt. Får upp den dit på 3. Tuff parputt för Henry. För kort. Anders för par. Oj, oj, oj. Så säkert. Så snyggt. Birgitta för bogey. Henry då för bogey. Nej, missar den med. Det ser ut att bli 2 dubblar.
som spelar bäst i bollen just nu. Anders Magnusson, Karlstad GK. Vi är kvar på elvan. Här har vi Kjell Wennerström, Hammarö GK. Även han går kort. Madeleine Johansson, Bryngfjordens GK från Röti. Åh, här träffar hon nästan flaggan på hälfte. Hemmaspelaren Gun Bartelsson Andersson sist ut i bollen. Några slag efter handikapp. Första nio. Gå kort. Gun Sandra. Simon kan få över den över kanten. Snyggt. Snyggt därifrån. Så Kjell väljer att putta. Gå långt. Så Madeleine. För upp den där ligger där på två. Parputt för Madeleine. Gå kort. Så Kjell. Det var synd. Bra fart på den annars. Sänker för en bogey. Så Gun. Snyggt par. Gun Bartelsson Andersson. Se om vi kan få en bogey här då. Av Madeleine. Utslaget var ju nära. Ta i pin. Ja, fortsatt bra spel av bollen efter 11 hål. På 10 på hål nummer 15. Där står Kenneth Råd, Kils GK. Ganska kort hål så det behöver inte nödvändigtvis vara långt. Ja, hittar vattnet till höger. Nästa spelar ut. Hemma spelar en Kenneth Andersson. Det gått riktigt lika bra. Första nio. Tappar ett par till handikapp. Men slår ut bra på det femtonde. Från Röti. Där står Sommar och Golfs Camilla Alfredsson. Två bättre än handikapp. På fairway på det femtonde. Kenneth har droppat. Slår sitt tredje. Farligt nära vattnet till vänster men klarar sig. Så Camilla Alfredsson. Tunn träff. Så Kenneth Andersson. Får han upp den på green. Och riktigt bra. Birdie putt för Kenneth. Camilla. Slår in sitt tredje. Ja, bra därifrån. Fjärde slaget för Kenneth Råd. Även han hittar green på det femtonde. Kenneth som har droppat bogeyputt kort. Från bogeyputt till birdieputt. Kenneth Andersson, hemmaspelare. Då får du inte gå kort, Kenneth. Och så Camilla för par. Det är synd. Men en lätt bogey på det femtonde. Spelar bra idag. Kenneth Råd för en dubbel. Och så namnen Andersson för ett lätt par. På hål nummer 4 står Lars Bergström, Billeruds GK. Gå vänster. Upp mot 5-10. Nästa man på 10. Arne Sjöberg, Karlstad GK. Gå vänster. Och det där ser inte ut att bli någon vidare läge. Hemmaspelaren Viola Olsson. Spikrakt. Är den lång nog? Nej, stanna kort. Lars Bergström har hittat sin boll. Nej, den fick han inte tag i. Ja, golf är tufft ibland. Lars förklarar en ospelbar. Droppar, pliktar ett. Det är tjock träff. Femte slaget. Ja, där kan han putta. Suck av lättnad. Och så har han i, kan man säga, ett risigt läge. Ja, det gick ju bra det också. Ligger där på två. Är det för en trippelbogey?
Vi ser om hon kan. Nej, inte alls. Viola för par. Nej. Lars för sju. Ja, det var väl skönt. Vi ser om hon kan peta i för en bogey. Ja, visst. Och så hemma spelar en Viola Olsson. Bogey. Även den sitter. Två bogeys på det fjärde. Vi kommer till hål nummer 6, ett par fem hål som är banans svåraste hål. Vatten till vänster på utslaget och även ett vatten som inte syns till höger på andra slaget. Riktigt svårt hål. På 10 har vi Uddeholms GKs Håkan Jansson. Aj, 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 kraftigt vänster. Hans-Erik Åsberg, Arvika GK slår ut. 3 ut. Jan Karlsson, Kils GK. Men den går vänster den också. Och det är vatten. Jan Karlsson är framme vid grin. Slår den här långt över grin. Och så Håkan. Ja, snyggt. Riktigt snyggt därifrån. Hans-Erik för par. Men den var att riktigt, riktigt tunn den. Här är för en trippelbogey. 2 vattenbesök. Tungt hål. Här blir en hemsk nia för Janne Karlsson, Kils GK. Håkan. Nej. 8 i. Hål nummer 6 alltså. Och så regerande mästaren. Nej. En dubbel bogey. På Hans-Erik Åsberg, Arvika GK. Det åttonde hålet, ett par tre hål. 150 meter från gul tee. Står Hans Pettersson. International Golf Club at Arlanda. Men det blir en bunker för Hans. Där står Kajsa Reis från Åkagårdens GK. Så det var risk för bunker även där. Kanske stanna kort. Anita Waller, Karlstad GK. Akta stenen. Ja, pin här ut till höger. Här ska hon kunna rulla upp. Nej, blir för lång. Rullar av. Hans gick däremot i bunkern. Ja, bra att få upp den överhuvudtaget därifrån. Anitas tur. Även hon går långt. Hans gick upp bollen från bunkern. Stopp. Stopp. Så Kajsa. Parputt. Tredje för Anita. Jag rullar förbi. Kom igen nu Hans. Jag hoppar till. Tappar all fart. Det var däremot distinkt. 5 i för Hans Pettersson. Fjärde slaget för Anita Waller. Också distinkt. Så Kajsa Reis. Blir en 4 även för henne. På det åttonde. Ja, Kajsa Reis, marknadsansvarig på Cross. Ni är ny huvudsponsor i år på femdagarsgolfen. Vilka värden ser ni i den här tävlingen som har gjort att ni har gått in i år? Dels är det att det är en tävling som varar över flera dagar. Och vi ville hitta ett arrangemang eller en tävling där man verkligen når pensionerade golfare. Och väljer man lägga en hel vecka på att spela golf på det här sättet, då är man pensionerad. Så att det kändes som handen i handsken när vi fick höra om det här. Ni har även gått in i några andra samarbeten med Hammarö Golfklubb. Mm, vi är med i, det är första året nu då, en start på ett samarbete med juniorverksamheten. Att stötta dem som har en otrolig, intressant och spännande juniorverksamhet som växer. Och var med, bland annat har vi instiftat ett stipendium. Så 2 juniorer får chansen att träna med våra ambassadörer då, som är proffs under en hel dag för att få chans att få tips och råd och utvecklas.
Och slutligen då, hur är det att vara spelande sponsor, Kajsa? Det är jätteroligt. Jag går en otroligt trevlig bana. Och spelet? Ja, det är väldigt blandat. Som vanlig golf ungefär? Ja, ungefär. Det är därför det är så kul. Ja, det var allt vi hade bjuda på idag här från Hammarö GK C-klassen. Imorgon åker Tage Eriksson och jag, Kent Gustafsson, till Billerud och följer B-klassen. På återseende.